Vad har varit roligast med att göra den här filmen? Ja, men roligast har varit att jobba med så många bra skådespelare och andra medarbetare. Det är ju det som är riktigt kul med att göra film generellt, att det är en kollektiv process. Det skulle jag säga har varit det roligaste. Mm. Och ja, men de ögonblick när det liksom bränner till och blir riktigt jävla bra eller roligt eller berörande. Ja, det är därför man håller på. Hur lång tid har det tagit att få den här filmen gjord? Jag tror att jag läste en första manusversion i slutet av 2017. Okej. Okay. Ja, så det är ganska normalt skulle jag säga. Det tar ett par tre år och sådär. Jobbar man inte bara med det då, utan då jobbar jag med annat också sådär. Men så ser det ofta ut att manusutvecklingen sker under ett par års tid sådär. Yes. Vad har varit svårast under inspelningen av den här filmen? Jag skulle inte säga under inspelningen, men jag visste tidigt att det var en utmaning för oss att göra den här karaktären Hanna då, som Hedda nu spelar, likeable helt enkelt. För hon är ju missunnsam i någon grad mot sin pappa. Lättare på ett sätt att omfamna den här personen som Rolf gestaltar, som har det här behovet av att få leva, eller liksom leva sitt liv fullt ut så att säga, va? Men så det var ju utmaningen att göra henne, att man skulle känna att hennes smärta var på riktigt, det visste vi, och hon skulle vara charmig och man skulle känna att hon var inte bara en bortskämd unge, utan hon lider verkligen av att förlora sin pappa så som hon känner honom eller henne då. Och det var en utmaning att hitta rätt person till det, och det gjorde vi när vi hittade Hedda, för hon har den förmågan att göra sig sårbar på det sättet som rollen krävde. Ja, verkligen, jag tycker det framstår väldigt väl i filmen. Ja, men bra, kul att höra. Hur började du jobba med film? Hur kom du in på den? Jag kommer knappt ihåg så länge sedan. Nej, men jag är ju skådespelare i botten. Jag gick scenskolan för 100 år sedan. När jag gick ut där 93, Teaterhögskolan i Stockholm. Sen filmade jag som skådis där ett par år. Sen så kom jag in ganska snart då på det som då hette Dramatiska institutet, som nu heter Stockholms Dramatiska högskola, tror jag, om de inte har bytt namn igen. På manuslinjen där. Det var väl 98 eller 99 eller något sånt där. 98 var det nog. Och sen fick jag byta över till regilinjen där. Och sen när jag gick ut därifrån 2001, sen dess har jag ju då jobbat med film och tv som regissör och manusförfattare i USA. Men fortsatt att skådespela också vid sidan om. Trivs du bättre bakom kameran än framför kameran? Det tror jag du frågade sist också, men det är en relevant fråga. Nej, men min huvudsakliga nu uppgift, eller vad jag huvudsakligen gör nu, det är ju att regissera, det är ju bakom kameran. Men jag har ju fortfarande någon slags hatkärlek till skådespeleriet sådär. Ibland tänker jag när jag spelar, vad fan håller jag på med det här? Vad jag menar då är, jag kan vara nöjd med resultatet sen, men i och med att man har inte kontroll som skådespelare som du har som regissör, då ser du ju hela tiden vad som hamnar där i kameran. Men när man skådespelar så, ja, men då vet man inte riktigt, och det bråkar med mitt kontrollbehov, så det är det jag menar, att det är ett lidande också, men det är ju kul också, va? Så att det är, ja, men huvudsakligen så är jag ju regissör. Ja. Vad jobbar du med för någonting nu? Nu om några veckor här, 3 veckor, precis, ska jag börja filma en ny långfilm, Ur spår, som är också en dramakomedi i Vasaloppsmiljö. Ja, så att det är full fart med förberedelserna på det. Ja. Har du själv åkt Vasaloppet? Jag har faktiskt inte det. Jag har ju hållit på mycket med långdistanslöpning och triathlon och sådär, men Vasaloppet har jag inte kört. Nej, då har du har någonting kvar. Då har du något roligt framför dig. Exakt. 9 underbara mil. Jobba med film verkar ju vara väldigt intensivt i vissa perioder. Mm. Hur gör du för att koppla av när du väl... Eller varva ner snarare mellan de här intensiva perioderna?
Det är en bra fråga. Jag har varit dålig på det. Jag har jobbat tills jag fick en liten dotter för 4 år sedan. Och då har jag i någon grad tänkt om, men jag jobbar ju fortfarande väldigt mycket. Jag kopplar ju inte av i några längre perioder. Jag hade min första semester någonsin, tror jag, i gångna sommaren här. Och det var inte heller jättelänge. Mm. Så att, nej, jag är inte så superbra på det. Men jo, men jag har en grej däremot varje dag. På slutet av dagen så kollar jag alltid på lite tennis. Mm. Lite klipp, och nu senast från... från Australian Open sådär, för det finns någonting, ja men du vet, det är, jag älskar tennis och det är icke-intellektuellt, det är inte att läsa, det är ingen story, det är såhär, jag bara njuter av det så det är ett sätt att koppla av. Ja, men vad härligt. Och spela tennis. Spela tennis, ja. Också, yes. Vem skulle du vilja spela dig i filmen om ditt liv? Vad såg jag senast? Kommer jag inte ihåg, jag fick ju den frågan när vi träffades förra gången. Precis, det kan ju ändras genom det var ändå. Ja, fan, det skulle jag förra på. Precis, jag skulle spela och inte jag själv då. Ja, jag skulle göra det. Får ju vara någon jävligt stilig kar. Ja, men det ska vara... jag vet inte faktiskt. Kan jag testa den här, vem skulle få skriva manus? Jag tror inte jag svarade det sist, eller? Jag är osäker faktiskt på den. Fan, men vi kan ta jag har ju favoskådisar, men så ska man tänka att de är liksom lika själv i någon grad, sådär. De är inte alltid bara skådespelarna med dem de spelar. Nej, det är sant. Jag tyckte han, Joaquin Phoenix, gjorde en helt fantastisk gestaltning av Joker. Liksom. Ja, de skulle göra mig nog bra, du vet detta. Men det var ett otroligt intressant porträtt. Det var roligt att se, om inte annat. Ja, exakt, exakt. Han är lite smalare än jag. Och så avslutar vi med sidan jag kommer från, bygger på er filmtips till besökarna. Så har du någon favoritfilm du kan tipsa om, gammal som ny? Nu har jag gått så otroligt lite på bio. Jag har inte hunnit. Vad har jag sett nu då som jag tyckte var bra? Serier ser man ju. Åh, fan, blankt i huvudet. Får klippa bort den här tankepausen. Du kan tipsa om tv-serier också. Om du blir... Vad har jag sett som var bra? Jo, okej. Okay. Nu ställ frågan igen. Eller vilket det kanske live. Du kan komma med här. Nej, men tv-serie. Jag tyckte den här kortserien Patrick Melrose. Jag hade läst boken innan av Edward St. Aubyn. Romanerna om Patrick Melrose. Det är bland det bästa jag läst. Fantastisk litteratur. Mm. Och de lyckas även göra en bra tv-serie på det. Böckerna är ännu bättre. För det är liksom, det är poesi. Men det är en jättebra kortserie. Mm. Tack så mycket för tipset, och det var de frågor jag hade. Okej, okej. Sorry om